Har hon felat klart den? Ja, men jag tror det är något fel på hon. Vi får se om man överlever. Överlevde gjorde jag. Och min mamma lär mig en hel del om livet. Alla hästar kan jag stordåd, Vinny. Men... Mamma! Ja, så försvann hon. Mamma! Min mamma. Sluta gå på tv. Ut och jobba med dig. Och farsan tog det väldigt hårt alltså. Han blev bipolär och slutade jobba. Så det blev ju liksom jag då som fick sköta sysslorna hemma. Farsan, du ska inte titta på sån här program. Det är deprimerande. Mamma! Den dagen bestämde jag mig för att bli världens bästa travhäst. Vad ska du i stan nu göra? Ja, det är bara massa knack och bråk och skit. Men ingenting kunde stoppa mig. Farväl. Jag glömmer aldrig mammas ord. Vinny, ingen dröm är för stor.